snackar vi om det här? Alltså, energidryck kan vara... Energidryck kan vara, jag har hört. Socker, så har du säkert mer. Har mjölken mer energi än den här energidrycken? Nej, inte olja, bara fett. Ja. Jag skulle nästan säga att olja kommer sist. Men nu är det väl lite näring. Skulle du ha valt rycksolja, men det skulle ha funnits något i det. Ja, maten är en bild av nästa gång.